Eller vad säger du, farbror polisen? Ja, jag undrar om inte vi har haft det där felet på en av våra vagnar. Det ser du! Polisen kommer och de ska ta en helt ofrig gubbe som gisslan för att kunna fly. Och denna gubben, den binder dem och motkavlar på och försvinner sen bort med. Och polisen och helgrisen efter. Det var ett jävla pådrag! Alla andra fick en turbo. Och förlåt att ni fick vänta, men jag satt fast i ett oerhört viktigt telefonsamtal. Jag förstår, business. Ja. Ja, jag heter Gabrielsson och kommer alltså från polisen. Det gäller den här artikeln i tidningen. Vi måste naturligtvis undersöka sanningshalten i den. För om det är som det står där, herr Malt. Vad pågår här? Det är någonting för er polis att byta i det. Adjö, herr Gabrielsson, adjö. Var det riktiga pengar i väskan? Ja, naturligtvis. De har ingenting med den illegala var... Ingenting, herr Gabrielsson, absolut ingenting. Här förekommer ingen illegal var. Hur kan ni vara så säker på det? Jag menar, illegal var... Jag vet att här förekommer ingen illegal var... Det kan man aldrig veta säkert, herr Wolt. Illegal var... Jag vet vad jag sysslar med. Här förekommer ingen illegal vapenhandel. Ett rån. Två kulor. Vanilj. Resurser. Är ni polis? Ja. Ja, jag menar, du har inte tagit på dig den uniformen för att slippa betala böter när du parkerar fel. Nej, jag är polis. Vackert sjunger den som längtar. Menar ni att en höna skulle ta på sig kondom och gå på bordell frivilligt? Precis, exakt så menar jag. Ja, jag kan inte se något kriminellt i det. Nej, vi får nog ta oss en titt i den där skrubben. Ja, men det är låst. Lugn, det här är vi poliser experter på. Det var märkvärdigt. Nej. Nu måste vi reda ut det här. Ni påstår alltså att den här mannen har slagit er i huvudet, stoppat ner er i en säck och låst in er i den där skrubben? Nej, inte jag. En annan man. En annan man har slagit er i huvudet? Nej, den här mannen har slagit en annan man i huvudet och stoppat ner honom i en säck. Men varför har ni då en bula i huvudet? Därför att han har slagit mig i huvudet också. Vem då? Den här mannen. Det var ju en annan man. Han har slagit en annan man i huvudet också, men honom har han stoppat ner i en säck. Och nu är ni upprörda över att han inte har stoppat ner er också i en säck. Nej, jag är upprörd över att han har slagit mig i huvudet. Vem då? Den här mannen. Var det inte en annan man? Det var en annan man också. Alltså, ni är upprörda över att han har slagit er i huvudet och stoppat ner er i en säck. Nej. Men hur kommer ni in i bilden? Jag är hans hustru. Det var intressant. Hur länge har ni varit gifta? 18 år. Har ni barn under 16 år som före 1 november förra året bodde i hemmet? Ja. Nu börjar det likna något. Följ med allihopa så går vi till stationen och skriver en rapport. Vi är ju på stationen. Ja, polisstationen förstås. Tåget är för stinsen, vad korven är för prinsen, vad soppan är för linsen, vad snussen är för jeansen. Så när loket dundrar in, då tar stinsarna eld. Glädjen glöder, stinsen brinner, flamman flyger, stinsen brinner. Hoppet hettar, stinsen brinner, sorgen svettas, stinsen brinner. De möter en polis som börjar en striptease och sedan bjuder upp till vals. Om polisen blott
har tanga strings i blått. Det vore inte tråk alls. Hur var det här då? Lugnt. Ni håller väl inte på med ost? Nej, eller hur, George? Ja. Eller nej. Jag tycker jag känner igen dig. Nej. Du är fruktansvärt lik påven. Asså? Jo, men vänta. Det var du som smugglade Rockford i öronen. Just det, nu känner jag igen dig. Det är du som är... Lasse Holmqvist! Välkommen till Herre ditt liv! Är det sant? Ja visst! Just ikväll är du huvudpersonen i Herre ditt liv! Är det sant? Vilken fantastisk förklädnad! Hur gör han? Hur gör han? Berätta om din barndom! Min barndom? Ja, min barndom var fantastisk. Hur var din pappa? Min pappa... Och min pappa var fantastisk. Han kommer här! Men han är ju död. Ja, visst, men han kommer här ändå! Pappa! Viggo! Det är inte sant! Hur gör han? Hur gör han? Ser man på en rånare? Men vadå rånare? Jag har öppnat bosparkonto. Det tror jag inte behövs. Vi ska ordna bostad åt dig helt gratis. Följ med här bara. Jag har inte rånat någon bank. Varför har du en sån här i fickan då? Jo, extra knäcker som starter i löpningstävlingar. Jag har inte snutt någon bil. Jag trodde det var min egen lag, sen Mercedes. Det där är ingen Mercedes, det är en Volvo. Satans skit! Ser man på? Bar gärning. Inte illa. Jag vill ju alls inte vara en snobb, men är det ej märkligt så säg att desto bättre jag sköter mitt jobb, desto argare blir ni på mig. Som var ute och cyklade. Och så sa den ena: din stänkskärm skramlar så förskräckligt. Jag hör inte, sa den andra. Och då sa den första: jo, din stänkskärm skramlar så förskräckligt. Jag hör inte, sa den andra. Din stänkskärm skramlar så förskräckligt. Jag hör inte, bara för min stänkskärm skramlar så förskräckligt. Ja. Det var den. Ja, har en gåta också. Vet ni vad det för blir om man blandar en åsna? Nej, så här är den. Vet ni vad det blir om man blandar en sköldpadda och en åsna? Nej, vad, hur fan är det? Ja, var jag här igen. Vet ni varför det är så kallt i Kumla? De har så dåliga element. Ja, jag har också en. Det var en man som gick in i en järnaffär. Så frågade han expediten: har ni åskledare? Nej, svarade expediten. Jag har blixtlås. Det var
var en man som gick in i en järnaffär. Och så sa han... Det är expediten. Går det inte uppsmygande med handen? Eller? Ja, men vi ska ju stå hålla varandra i handen. Jag kan också en. Det var en man som gick in i en järnaffär. Och så sa han till expediten då. Har ni åskledare? Nej, svarade expediten. Blixtlås! Är ni polis? Ja. Nej, men du har inte tagit på dig den här uniformen för att slippa betala böter när du parkerar fel. Nej, jag är polis. Menar ni att en höna skulle ta på sig kondom och gå på bordell frivilligt? Precis, exakt så menar jag. Ja, jag kan inte se något kriminellt i det. Nej, vi får nog ta oss en titt i den där skrubben. Men det är ju låst. Lugn. Det här är vi poliser experter på. Det var märkvärdigt. Jaha, ni skulle hämta en säck, eller hur? Nej, nu måste vi reda ut det här. Ni påstår alltså att den här mannen har slagit er i huvudet, stoppat ner er i en säck och låst in er i den där skrubben. Nej, inte jag. En annan man. En annan man har slagit er i huvudet? Nej, den här mannen har slagit en annan man i huvudet och stoppat ner honom i en säck. Men varför har ni då en bula i huvudet? Därför att han har slagit mig i huvudet också. Vem då? Den här mannen. Men det var ju en annan man. Han har slagit en annan man i huvudet också, men honom har stoppat ner i en säck. Och nu är ni upprörda över att han inte har stoppat ner er också i en säck? Nej, jag är upprörd över att han har slagit mig i huvudet. Vem då? Den här mannen. Ja, men det var ju en annan man. Ja, det var en annan man också. Alltså, ni är upprörda över att han har slagit er i huvudet och stoppat ner er i en säck? Nej. Men hur kommer ni in i bilden? Jag är hans hustru. Det var intressant. Hur länge har ni varit gifta? I 18 år. Har ni barn under 16 år som före 1 november förra året bodde i hemmet? Ja. Nu börjar det likna något. Följ med allihopa så går vi till stationen och skriver en rapport. Tåget är för stinsen, vad korven är för prinsen, vad soppan är för linsen, vad stussen är för jeansen. Hoppet hettar, stinsen brinner, sorgen svettas, stinsen brinner. Ursäkta mig, är det eran bil som står parkerad där borta? Är det en röd Ferrari Testarossa? Ja, jag vet inte vad den heter. Nej, den är inte min än. Det är ett investeringsobjekt. Just nu är det ingen som äger den faktiskt. Ja, det där lägger jag mig inte i, men den står i vägen. Ja. Ja, då får du flytta den själv. Här är nycklarna. Det är Pierre. Ja, tjenare Lukas. Hälsar du din kompis att han kan flytta sin bil själv? Vi poliser har annat att göra. Ja, men det är ju en kanongrej. Du kan inte köpa aktierna för du jobbar på företaget själv. Men jag kan köpa dem, ja. Ja, så delar vi på vinsten. Olagligt. Vad fan, det har jag gjort 1000 gånger. Ja, ja men det är bra, Luke. Ja, vi tar det imorgon. Ja, hej. Vad var det där? Nej, det var väl inget. Det är väl min privatsak, tycker jag. Eftersom jag är polis så måste jag bekämpa alla brott. Tyvärr råkade jag höra samtalet. Jaha, ja, vadå? Insideinformation när det gäller aktieaffärer är mycket allvarligt. Jag får nog be dig följa med här. Jag har lite bråttom nu så jag ska på lunch här bort. Ja, men vi har en utmärkt lunch på polishuset också. Korvlåda tror jag det var idag. Eller du kanske är vegetarian? Nej, det är jag ju inte. Annars är broccoligratängen inte så dum. Jag brukar ta den själv ibland faktiskt. Henry Fågeljas. Ja då, han är här. Varsågoda. Det var från polisens bockteater. God dag. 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 Adjö. Adjö. Och jag är polis.